Välkomna! Veckans topp 3. Tre snabba vad som händer i veckan. Nytt avsnitt varje vecka. Se till att prenumerera så får du upp alla så fort vi publicerar dem. Den här veckan, då är det månadsskifte. Sell in May and stay away. Vi ska se, håller det där på riktigt eller inte? Sen blir det lite konjunktur och aktietorget byter namn. Vi börjar med att hoppa in i konjunkturen. Vi kommer i veckan nu att få konjunktursbarometern, den här svenska indikatorn, vad sentimentet nu är i marknaden. Tycker man att det är positivt? Tror man på fortsatt uppgång? Eller kommer den vända ner mot negativ? Svenska konjunktursbarometern ser vi här över. Den är ganska kraftigt positiv, så att nej, den kommer inte vända till negativ i veckan. Men intressant nog är att det här tyska SEV-indexet har faktiskt klivit ner under nollan. Så att där tror alltså tyska, inte inköpschefer, men ekonomer och tyckare och tänkare att det ser faktiskt lite mörkt ut lite längre fram i konjunkturen. Och vi har börjat svacka efter lite, även i svenska. Ska bli intressant att se nu då på tisdag när vi får in majs siffror hur det faktiskt ser ut även här i Sverige. Men det kan vara bra att stoppa lite i bakhuvudet. Eh, åtminstone det tyska ekonomin, vilket är motorn i Europa, har man börjat få lite lätt negativt sentiment? Uh, ja, bra att verkligen stoppa med sig i bakhuvudet. Men sell in May and stay away, det är ett sånt här klassiskt talesätt. Ja. Klassiskt på börsen åtminstone. Men håller det verkligen? Alltså sälja i maj, för det bästa halvåret är mellan november till maj och sen det sämsta då från maj till november. Det är i alla fall så sägen går. Här ser vi Stockholmsbörsen blå, inklusive utdelning, sedan år 2000. Stockholmsbörsen har ungefär dubblerat sig, eller 200% upp, så mer än dubblerat sig. sedan år 2000. Inklusive utdelning. Kollar vi exklusive, ja men då har den ungefär dubblerat sig. Vad händer om vi bryter ut då? Bara tar november till maj och sen maj till november. Då har vi till vänster den bästa halvan då. Om du köper i november, håller det till maj och sen säljer av. Vänta till nästa november innan du köper igen. Vad har avkastningen varit? Ganska så markant mycket bättre. Vi har den blå linjen fortfarande, inklusive utdelning svenska börsen. Från att i förra bilden så stod den i 300, så nu nästan 400. Från år 2000 fram tills idag. Och givetvis då exklusiv utdelning blir lite mindre, men fortfarande ganska tydligt. Maj, november till maj har varit en bättre halvåret. Hade man istället köpt i maj och hållit till november så hade man faktiskt under den här tidsperioden fått en negativ avkastning. Så det blir ganska uppenbart att ja, över den här ungefär 18 åren så har november till maj varit en klart bättre halvåret. Sen så håller inte det alla år. Vi ser att under vissa perioder har det faktiskt varit positivt även under hösten och i vissa fall så har det också varit negativt under våren. Men generellt sett och framförallt har vi missat de här stora dipparna under 2008. Vi hade även en liten dipp under 2011, men de har vi faktiskt undvikit genom att hålla november till maj. Så det kan också vara bra att ha lite i bakhuvudet. Sen så med det sagt, det finns ingenting som säger att det härifrån kraschar börsen och hösten blir dålig. Men det finns någonting underbyggt i att våren brukar vara ganska positivt klimat. Utdelningarna är på väg in, sen i maj då har de skiftats ut och sen så tycks det vara lite sämre klimat. Vi får väl helt enkelt se. Kommer 2018 att få en dålig börshöst? Eller är det här året vi går emot statistiken? Jag vet inte, men det kan i alla fall vara bra att ha i bakhuvudet. Sist men inte minst en liten nyhet från veckan. Aktietorget byter namn till Spotlight. Alltså den här mindre noterade marknadsplatsen där det ändå finns en 167 bolag. Byter nu namn till Spotlight. De grundades 1997, så att efter 21 år 21 år, då väljer man att byta lite namn. Mer för att också få en liten internationell touch på det hela. Men Aktietorget kantas ju väldigt mycket av att det är lite mindre tillväxtbolag framförallt allt på, som är noterade. Och kollar vi bara för lite nyfikenhets skull. Vinnare och förlorare sedan årsskiftet så har vi ett gäng bolag som har dubblerat sig. De fem som har stigit mest och de fem som har fallit mest har ju nästan fallit hela vägen. men då, Med andra ord, det är lite mindre bolag och det är generellt sett lite mer svängig rörelse. Men det är lite kul i alla fall att de byter namn. Så att, inget mer Aktietorget utan Spotlight heter det numera. Mina damer och herrar, det här var veckans topp tre. Som sagt, nytt avsnitt varje vecka där vi försöker plocka upp tre intressanta händelser som har hänt eller är på väg att ske. Och har du lite önskemål eller saker du vill att jag ska ta upp, så kasta gärna in i kommentarsfältet nedan så ser jag till att plocka upp det. Och sen är jag ju nyfiken på, vad tror du? Tror du på Sell in May and Stay away eller är det bara en skröna? Kommer börshösten att vara värd att vara investerad i eller inte? Jag är nyfiken, dela gärna din tanke i kommentarsfältet nedan. Jag säger tack för mig och vi ses igen nästa vecka.